Hjertelig velkommen skal du være til et nytt program her på Israelkanalen. Også denne gangen så skal vi ta dere med på en reise i Bibelkodene, og dette er et program da med Hans Holger Lorentzon. Vi er kommet til nummer 3 i en serie på 4, så følg med på dette. Ja, förra programmet slutade vi med att nämna att Israel finns kodat i den sjunde dagen i övergången mellan kapitel 1 och kapitel 2 i första Mosebok. När Gud tar sig ro och vilar sig, då gör han alltså ingenting. Han gör inte ingenting utan han tänker ut fullkomningen av skapelsen. Han tänker på Israel. Och inte bara det utan han tänker på Israel mamash. Israel, just precis Israel, en realitet. Och det här är det oerhört intressanta saker i just det här budskapet. För om Gud nu tänker på Israel på den sjunde dagen så koncentrerat, så vill han att också Israel ska tänka på honom på den sjunde dagen, koncentrerat. Och det är därför som sabbaten har så stor betydelse för judarna. Och det står till exempel i andra Mosebok kapitel 31 från vers 13. Tala till Israels barn och säg, mina sabbater ska ni hålla, ty de är ett tecken mellan mig och er från släkte till släkte för att ni ska veta att jag är Herren som helgar er. Och från vers 16 då. Och Israels barn ska hålla sabbaten så att de firar en släkte efter släkte så som ett evigt förbund. Den ska vara ett evigt tecken, ett evigt ått. Kommer du ihåg att vi nämnde om ått i den första lektionen? Ett evigt tecken mellan mig och Israels barn. Och sen har han motivationen till det här. Han säger, ty på 6 dagar gjorde Herren himmel och jord. Men på den sjunde dagen vilade han och tog sig ro. Han argumenterar alltså utifrån skapelsen. Israel är en viktig ingrediens i skapelsen. Hör du, så teolog jag är, så är jag så barnslig och så enfaldig och så rakt på sak. Så att så länge jag inte får en bättre förklaring så tror jag att Gud skapade jorden på 6 dagar och vilade på den sjunde. Jag tror också att Gud håller på att arbeta med människosläktet i 6000 år och vilar sig det 7000 året. Och det här 7000 året som i Bibeln och i många teologiska sammanhang kallas för tusenårsriket. Jag vet inte om själva ordet står just i Bibeln. Men i Uppenbarelseboken står det om 1000 år av fred i alla fall och det står även i Jesaja. Gud vilas under den tiden, då kommer Israel att spela huvudrollen. Israel har den viktigaste platsen i tusenårsriket. Det var det som de var till för. Inte bara det, men det är alltså höjdpunkten i skapelsen när Gud får använda Israel till att välsigna hela världens människor just genom den nationen. För han vill inte bara nå individer med evangelium, med det goda budskapet, med kunskapen om Gud, utan han vill nå nationer. Och då ska Israel vara hans redskap för att nå nationer med kunskapen om Gud. Undra på att de är förföljda. Det här också att Gud börjar koda Israel med den sista bokstaven i den sjätte dagen. Jag har funderat på varför han gör det. Varför börjar han inte med det första iet i den sjunde dagen? Och min egen förklaring är att sabbaten, den börjar ju på fredag kväll, låt oss säga ungefär klockan 18. Den börjar när 3 stjärnor kan räknas på himlen. Låt säga att den börjar klockan 18. Men i praktiken, om någon har varit i Israel utav er, så vet ni att i praktiken så står allting stilla redan vid 4-tiden på eftermiddagen.
allt är förberett och man glider liksom in i sabbaten utan att egentligen märka det. Man har ingen sån där exakt klockslag, nu börjar det. Även om i Jerusalem till exempel, där ringer ju en klocka eller en siren, i siren som tjuter där och så och proklamerar att nu är det dags. Men då har redan gudstjänsterna börjat, många har hållit på redan en timme och så, och allting är förberett i hemmen och maten är på bordet och allting är färdigt. Så att man är redan inne i sabbaten när den egentligen börjar. Och det jag tror att därför så börjar Gud att skriva in Israel med den sista bokstaven i den sjätte dagen. Det är redan övergången till den sjunde dagen. Och jag undrar om inte Gud skrev in den här iet, han började skriva det år 1948. Vem vet? Vem vet? Vi är väldigt nära att gå över till det här. Det tusenårsriket av fred. Den här koden, när man då tar upp det här på datorn, då visas det på det här viset. Men datorn arbetar egentligen på ett annat sätt. Den arbetar grundläggande på det här sättet. Den lägger upp alla bokstäverna i texten, i den här texten som är löpande text. Ni ser att det är mellanrum och skiljetecken och så vidare här. Så lägger den upp det utan mellanrum och utan skiljetecken, bara bokstav in till bokstav i en enda lång rad så här. Och just i det här fallet så är det alltså 50 bokstäver i varje rad. Det är exakt samma text som tidigare, men det är 50 bokstäver i varje rad. Och då framgår här Israel med blått, med var sjunde bokstav här, Israel. Och mitt i här så ser vi Israel vertikalt, baklänges skrivet här, som går precis rätt över det andra Israel. Och det är alltså när det är 50 bokstäver i varje rad, då kommer 50-koden här fram. Här finns det alltså Israel kodat med var 50:e bokstav också tvärs över det här. Israel med 7 bokstäver. Och om jag hade då, jo här har jag gjort det också. Här har jag prickat in Israel mamash. Israel en realitet. Ni ser att det täcker exakt 50 bokstäver. Israel mamash. Och Israel 50 bokstäver vertikalt. Och när jag då tittade på den här på min dator och såg att nedanför här, det börjar faktiskt med Rav Israel. Ett mäktigt Israel står det kodat här. Det är vad Gud har avsett för det inom tusenårsriket. Ett mäktigt Israel. Och de andra bokstäverna som är färgade här, det är orden för tecken och för förbund. Båda dessa ord finns kodade i samma text. Och intressant är också att intervallen för Israel första gången det är 7, andra gången 50. 50 är ju också ett intressant tal. Det är ju ett jubelårstalet. 7 gånger 7, 49, och det 50:e, det är jubelåret när allting ska återlämnas till sin rätte ägare. Berit, som betyder förbund, det är kodat med 13 bokstävers intervall. Och åt, som betyder tecken, är kodat med 26 bokstävers intervall. När jag skrivit minus, då betyder det att det är baklänges. 26 kommer ni ihåg ifrån en lektion tidigare. Eller två, när vi talar om Guds namnet, att det har 26 i talvärde. Och det är rätt intressant att ordet tecken här har just 26 bokstävers mellanrum. Om man vill så kan man ju lägga upp det på det här viset. Lite konstnärligt på datorn med en stjärna i bakgrunden och bibeltexten arrangerad. Men det är exakt samma text, bara det att den är arrangerad på ett annat sätt. Här ser vi Israel var sjunde och Israel var 50:e bokstav tvärs över en stjärna här. Ja, då kanske du förstår att jag har svårt att använda tiden till att sova på nätterna. Det här är så fascinerande.
Så att jag vill gärna använda tiden bättre. Nu finns det människor som inte tror på det här. De läser mycket av kritiken mot koderna. Visst finns det kritik. Jag har läst en hel del. Jag har följt med lite på internet. Jag har läst en del artiklar och så vidare. Jag tar det till mig och jag värderar det. Men jag menar personligen att det finns så mycket som är starkt och värt att ta vara på här. Så att jag kan inte kasta ut barnet med badvattnet. Och jag blev ganska ledsen och mycket förvånad måste jag säga också när jag läste till exempel i Dagen. När de hade uppe den här debatten i fjol. Under framförallt augusti månad 97. Och Göran Larsson, vi är goda vänner, har träffats några gånger och känner varandra. Jag blev så förvånad när han säger att vetenskapen bakom bibelkoderna håller inte. Vad jag förstår så har Göran Larsson läst för mycket av kritiken och för lite av koderna. Det är många gånger så att man läser utan att egentligen själv gå in och kolla vad som är rätt och fel. I den här artikeln säger han till exempel att han har kollat en kod. Att i en bok hade han läst att ordet Jesus är mitt namn, eller koden Jesus är mitt namn, skulle finnas kodat i Jesaja 53. Ni vet det här avsnittet som är så väldigt Jesuscentrerat som vi kristna tror. Och säger att det stämmer inte, det finns inte kodat där. Och det fick ju mig att tända förstås. Jag tog fram min dator och slog in Yeshua Shmi, som det heter på hebreiska. Och fick upp den här koden som jag senare skickade till Dagen och de tog in det med en artikel. Då hade Göran Larsson, det misstag han hade gjort, det var att han hade trott att det var uppifrån och ner. Men den här koden är faktiskt nerifrån och uppåt, men den finns där. Yeshua Shmi, Jesus är mitt namn, eller Jesus heter jag. Skulle man säga på svenska. Det är med koden med nummer intervall 20. Var 20:e bokstav i det här fallet ger den här koden Jesus är mitt namn. I den här texten, undan våld och dom blev han borttagen, men vem i hans släkte betänker detta? Ja, han rycktes bort från det levandes land och för mitt folks överträdelses skull kom plåga över honom. Och så vidare. Mycket intressant att Jesus, att det är så tydligt kodat här att det är Jesus heter jag finns kodat i just den texten. Ett annat exempel som har gett mig anledning att söka koder. Det var när jag läste senare i Dagen en artikel. Här har jag en förminskad fotokopia av den artikeln. Det var fredagen den 17 oktober 1997. En man som skriver här Guds budskap utan koder. Och där nämner han att vad ska man med koderna till? Jag behöver inga koder för att veta att Gud finns i Gamla testamentet och till och med i Esters bok. Där i Esters bok till exempel är Guds namn överhuvudtaget aldrig nämnt. Står ingenting religiöst egentligen överhuvudtaget i Esters bok. Och ändå finns den med i Bibeln. Medan jag har hittat många, många koder med Guds namnet i. Och då säger den här mannen bland annat att, att han nämner det här med att Mordecai, alltså morbror till Ester, säger till henne, eller låter hälsa henne, att vem vet om det inte är för en tid just som denna som Gud har gett dig det här ämbetet att vara i konungens hus. Och om inte du ställer upp nu för judarna så kommer Gud att skicka hjälp från något annat håll. Men du och ditt hus ni ska gå under. Och där säger den här mannen, att Christer Westerback här, att det här, det talar ju om att det är Gud som är bakom. Jag behöver ingen kod för att tro att det är Gud. Nej, det behöver inte jag heller. Men jag tänkte så här när jag läste det här. Det är ingenting emot Christer Westerback, tack och lov. Jag har skickat den här till honom så att han vet om mig.
Men jag tänkte, tänk vad roligt att se. Tänk om Guds namn finns kodat i just det bibelsammanhang som man nämner. Och så tog jag fram min dator och slog in några ord där och fick fram den här fantastiska koden just i den texten. Den här koden är alltså ifrån Ester kapitel 4, vers 14-16, med en intervall på 10 bokstäver emellan. Vem vet om du icke just för en sådan tid som denna har kommit till konungslig värdighet? Då lät Ester giva Mordekaj detta svar. Gå stad och församla alla judar som finns i Susan och håll fasta för mig. Ni ska inte äta eller dricka något under 3 dygn, vare sig dag eller natt. I just de orden här så finns detta budskap kodat. Shalom le Adonai. Herrens frid. Med var tionde bokstav emellan. Det är alltså en kod på 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 bokstäver. Med var tionde bokstav emellan här så ger det detta budskap, Herrens frid. Herren är kodad i just den versen som han nämnde. Och inte bara det, utan shalom, Herrens shalom finns kodat i just den här texten. Och då tänkte jag, vad är det som kan ge en större frid till en människa än just bön och fasta? Jag vet i alla fall ingenting som så koncentrerat hjälper en människa att få kontakt med Gud som bön och fasta. Och det ger en upphöjd frid. Man bryr sig inte om någonting i den här världen, utan det som har betydelse, det är bara Guds närvaron. Och det är precis vad Gud vill säga med den här koden. Shalom le Adonai, Herrens frid. I kampen på liv och död, där är Herren med. Och han ger sin frid. Ja. Så kan det fortsätta. En gång när jag sökte koder, utan att egentligen söka något speciellt, så fann jag den här koden. Det är ju så, man söker på allt möjligt. Och den här gången letade jag på ordet hörnsten. Hörnsten. Det är ju ett väldigt centralt begrepp, både inom judendomen och kristendomen. Jesus som hörnsten, och hörnsten finns omnämnt i många sammanhang i Bibeln. Då kom jag på den minsta koden. Det är ju ofta så när man letar koder, att då vill man ha den minsta intervallen. Det är ju den som är starkast, det är den som är minst, ska man säga, slumpberoende. Det finns naturligtvis slumpkoder även i Bibeln. Man kan hitta slumpkoder i varenda tidning, och det är det som människor talar om, att man hittar slumpkoder i Moby Dick och sånt där. Och allt möjligt. Jag menar att det är slumpkoder. Man kan få fram nästan vad man vill, säger man, men det kan man inte. Jag har letat koder, jag har en hel lång lista i min anteckningsbok på nollkoder. Koder som alltså inte finns i Bibeln överhuvudtaget. Där datorn har tagit fram alla möjligheter som överhuvudtaget existerar. Och det finns bara inte. Det ordet eller det begreppet får jag inte fram. Så att man kan inte säga att det jag vill ha fram, det får jag fram. Utan det som finns där, det kommer fram. Den här gången letade jag alltså efter Rosh Pinah. Det är 6 bokstäver som betyder hörnsten. Och så hittar jag den här koden med intervallen 6 i en enda vers. I första Mosebok 23:19. Där står det så här. Därefter begrov Abraham sin hustru Sara i grottan på åkern i Makpela gentemot Mamre. Det är Hebron i Kanans land. Vacharaychen kavar Abraham et Sara ishto el ma'aratz de hamakpela. Alpnei Mamre hu Hebron Beeretz Kanan, står det på hebreiska. Och om man då börjar med det här R-et här, Sara i Sara, R-et där, och räknar 6 bokstäver framåt, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ett Alef, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ett Shin och så vidare. 6 bokstäver hela tiden här, så får man fram ordet Rosh Pinah. Som betyder hörnsten på hebreiska. Och det här tyckte jag var så fascinerande.
att ordet hörnsten finns kodat just i en vers som handlar om Hebron, där Abraham begravde sin hustru Sara, och som senare blev alltså släktgrav för de första invandrarna, för de som liksom ärvde landet, där som judendomen egentligen började med Abraham och hans avkomlingar. När man bygger ett hus så lägger man alltså först en hörnsten och så bygger man hela huset därifrån. Och den här grottan i Makpela som Abraham köpte utav Chets barn i Hebron, han fick kontrakt på det, han fick vittnen på det, den var köpt för alla tider för pengar som Abraham betalade, och det fanns vittnen och bevis på det här. Så man kan säga att det var det första området, det första biten mark som Israels barn ägde i Kanans land, innan de fick resten av landet. Visserligen genom krig och så vidare, men det var Gud som var med i allt det här ändå. Men det här, det ägde de i alla fall. Det var, jag tror att Gud lade in ordet hörnsten här för att liksom stryka under att det här var den första biten, härifrån bygger jag landet. Och rent, om det här nu är riktigt, så rent teologiskt också, om man tänker på det viset, så utgår alltså hela landet egentligen ifrån den här hörnstenen i Hebron. Hebron är alltså viktigare än något annat ställe i Israel överhuvudtaget. Jag skulle kunna säga till och med att Jerusalem är beroende av Hebron, om Hebron är hörnstenen. Och jag upplevde det här så betydelsefullt, så jag tänkte, det här får jag inte behålla för mig själv, utan det här får jag ge vidare till andra, den här kunskapen. Och den här koden hittade jag alltså den 31/8/1996. Det var ganska tidigt när jag höll på med koderna. Och då kände jag ett sånt ansvar, det här måste jag dela med mig av. Så jag skickade den här koden och förklaringen som jag upplevde till både Benjamin Netanyahu i Israel. Jag skickade den till Ehud Olmert, borgmästaren i Jerusalem. Jag skickade den till borgmästaren i Hebron. Och jag skickade den till Bill Clinton. Och talade om för allihopa alltså att om nu Gud anser det här vara så viktigt, så måste vi också se på inte bara en politisk situation, utan också se det från Guds synvinkel. Hur man ska bedöma den här staden Hebron. Och det var rätt roligt att få svar ifrån de här människorna. Ehud Olmert, han skickade ett väldigt vackert brev med Jerusalem, symbolen där, och 3000 års, det var just det året som Israel fyllde 3000 år. Och sen fick jag ett fint brev ifrån borgmästaren i Hebron och även ifrån Netanyahu som svar. Ifrån Clinton har jag inte fått något svar än, jag vet inte om han fått mitt brev ens. Men så här kan man hålla på. Här har jag en kopia då utav brevet ifrån Kiryat Arba, Hebron, borgmästaren i Hebron. Han skrev det finaste svaret. Han har delat med sig av den här koden till hela kommunalfullmäktige. Och säger att de är tacksamma för att människor ber det för dem och tänker på dem även utanför landet. Ja, så är det när man söker koder och när man får kunskap. Kunskapen förpliktar. Det går inte alltid att behålla det för sig själv, utan man får ge det vidare. Till välsignelse får man hoppas för andra människor. Gud välsigne dig med den kunskap du har. Och så ses vi vid nästa program igen. Gud välsigne dig. Ja, da håper jeg at du har blitt enda litt klokere på hva dette med bibelkoder er for noen ting. Dersom du vil vite enda mer, så ta kontakt med oss, så kan vi sende en link for noen hefter som Hans-Holger Lorentzen har gjort tilgjengelig for våre seere. Disse er i digitale i PDF-format.
Du kan ta kontakt med oss på israelkanalen@visjonnorge.com, så skal vi ta og sende deg denne linken. Det var altså det vi hadde for denne gangen, og på gjensyn igjen neste uke. Tusen takk for nå.